Först bara, nej det var min spegelbild. Kolla på honom. Stort ditt djur. The Moose. Han har sett oss. Han lyssnar men han hör inget. Hur fan låter det älgar? De är som kossor. Ja, de är muvar. Han kommer närmare. Han har horn också, kolla. Det är en ung karl. Sänk tvn. Nej. Det är Skansen. Han är skitnyfiken på det. Han är jättenyfiken på det. Vad fan stor den är? Hög. Men det ser oss inte. Sänk lite. Vad ska den göra? Vad hög den är. Mankej den på den där. Vet du nyfiken när jag är på den där gaffnuppan eller? Det går inte att slå in. Åker den? Det är en ja. Det är skitcoolt att ha det här på YouTube. Ja, det, liksom det, liksom. Det kan inte vara så många som har fått det på film. Det är bra för försäkringsbolaget om den tar sönder. Jävla kolla vad käkar. Vilken? Vilken är han? Han bara kryper gräset. Han bara, ingenting att säga. Han bara, kan du till vart du dit? No fucks given, but zero fucks given that day. Kolla, robotar och djur lever i harmoni. Filma älgen. Ja, men jag försöker få båda in. Ja, men här är guld. Marcus hade bara, sätt och börja grita. Ja, dokumentera allt. Tid och... Här ser vi älgen i sitt naturliga habitat. Han har väldigt långa bakben. Nu kommer den. Den här är ju brutig. Det här... Oj, shit. Vad gör du nu? Nej! Vad gör du? Han attackerar! Han attackerar! Vad gör du? Ska vi lägga upp ju? Kan få pengar från där. Hoppas den åker mot den. Kan du hålla dansbakben? Så han blir skitig. Då kommer det springa till.
Tyst. Oj. Nej, shh. Henke, på riktigt, skärp dig. Jo, du måste göra det. Nej, skärp, hörru, ge dig. Vet du hur farlig han är? Ja, det är han. Men den är redan trasig. Ja, men du får ju fixa det snart. Ja, du var rätt om försäkringsbolaget i alla fall. Det är att få skicka film. Jag har tryggt pappa. Men tyst då. Ja, tyst, tyst. En älg så ställer man kan skippa det. Ingen kommer tro på dem nu när det är. Jävlar vad god. Vad fan, har en pung i hakan där? Kom. Men vi kan inte bryta den där. Nej, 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 nej. Det är ju rare att se. Ja. Aldrig sett en älg så här nära. Nu slutar gräsklipparen tjuta. Nej, eller tjuta. Ja. Älgen bara, jag dödar den. Vilken jävla smäll. Det här går man inte ut och han kan ju attackera mig liksom. Ja, det var snabbt. Oops, robots. 1-0. Det är fint på den här frågan. Oh shit, han kollar in här. Han har hört sig skit. Tyst, tyst. Kolla på honom. Måste jag ge på vägen. Han sticker till slut. Jävlar! Det här är shit. Han kommer. Tänk om han går runt och börjar käka här. Det hade varit en hus. Va? Vi tre kan gå till och göra en. Men ja, men inte än. Får du klippa gräset själv? Finns det något sätt att starta igång den? Det här är ju bra. Nej. Fan. Shh. Jag kanske går in. Stäng av tvn, Henke. Jävlar. Han skulle inte kunna komma in här. Han fastnade. Servers. We are the dark brotherhood. The night's watch. Måste inte ta bilder på det här filmen? Ja, men du har ju filmen som kan visa oss. Ja. Men jag måste ta bild på skalan. Ja, ja. Sjukaste jag har med om. Efter att Bayern vann hemma, eller borta mot Ängelholm 2011. Kan du se bra där bortifrån? Jag ska komma dit bort så jag ser lite bättre. Vi har inget fall.
ta av mig strumporna bara. Här är lastationen. Okej, okay, jag slutar filma nu då. Nej, nej, filma. Jaha, ska vi filma skadorna? Okej. Okay. Han stod ju fan precis här. Ja. Shit. Ja, klövspåren. Eller fotspåren. Jävlar! Får se, jag får se. Plast ligger där. Jag bara, det är så. Starta den igen då. Nu kommer jag. Nu bara... Nej, fy fan. Akta, akta. Det där funkar inte liksom. Nu kommer jag. Shit, han bara... Han var fan dålig. Kolla. Kolla här. Kolla långt ner han blev. Nu han bara... Ja. Vi har ju den här skidras. Happy ending.